Hejsan Skåneland. Valium från Östergötland. Motala, ja nästan i alla fall. Jag tänkte dra igång en låt som heter Flicka av eld. Jag har lite fukt i strupen också. Jag tänkte fortsätta med en gammal dänga från 90-talet någon gång. Han vill. Han vill, han vill, han vill att det ska bli som förr, som förr. Med guld och gröna skogar och pengar och döner till mat. Dörren vatten på hans dörr, han tyckte allt var bättre förr. Han ser inte längre det ljusa i livets mörka brå. Han längtar och trånar efter ljudet av en slitande maskin. Jobba dag och natt, det har varit hans melodi. Han vill, han vill, han vill, han vill, han vill att det ska bli som förr. Yeah.
ska bli som förr. Som förr. Med guld och gröna skogar och pengar och över till mat. Då det backar bara större, man tyckte allt var bättre än förr. Ja, jobba lite där bak. Jag tänkte fortsätta. Ja, det är en singel där. Ganska ny singel, heter Fångad. Lite varmt upp faktiskt, redan ska jag säga, stackars som ska spela så. Så där var tekniken fixad. Vi tänkte fortsätta med en också en ny singel som är, heter Med skärmen som skydd. Handlar om sådana här nättroll och skit nu. Thank you.
annorlunda nu och han ser sig om sig. Står där inte någon och kollar på honom. Han rusar in i trappan mot trygghetens rum. Känner sig jagad, visst var han lite skum. Kanske var det han som han kände igår. Det är nog bäst att gömma sig och fälla en tår. För med skärmen så skyddar han större sanningen och inte minst fabrik. Han är en tom fabrik utan Den gick lite snabbare än man brukar göra kanske. Då ska vi öva lite i humorns tecken kanske. Ung och arg. Jaha. Hörde vi en skål? Skål! Vi sa, hörde vi en skål? Ja, det hördes det lite i alla fall.
Ja, vi river av en sån här gammal igen då. Ekorrhjulet. Vaknar upp ännu en morgon, ett ångest i djupt i min hals. Det är samma som dag efter dag. De flesta lever likadant, men jag ständigt snitt och släpp. Och ekorrhjulet, det går runt, det går runt. Vi har ingenting alls, vi har ingenting kvar. Det räcker inte åt oss. Vi har ingenting alls, vi har ingenting kvar. Tack så mycket. Han behöver lite luft där bakom. Det var en rolig vits, Pelle. Vet ni varför giraffen har så lång hals? Huvudet sitter ju så högt upp. Fan, vi får mycket. Kapus! Sen kan jag ingen. Ja. Fortsätter med ny singel. Ny, men jag har något år på nacken. Pärlor till svin.
slänger dina pärlor på ett svin. Ja, du slänger dina pärlor på ett svin. Och med ena handen smeker han upp, men med den andra så slår han så hårt. Då är det jävligt dumt att låtsas att man drömt. Ska man då livet stanna kvar och döma allt som var? Nej, res dig upp och spring dig med. Kom ihåg att han som ger han även tar. Spring, spring för ditt liv. Du försöker. Ja, du slänger dina pärlor på ett svin. I år efter år har du dolt dina sår. Det är dags att du går innan du bärs ut på mår. Sluta mata svinet som tar dig för givet. Du måste fly. Nu kommer den riktigt gamla dänga igen med Kvinna i sikte. Den här är bra. Den är jävligt bra. Fast den är från... Står du och ljuger om ett jordens? Jag tog en trio innan vi gick upp. Ha ha ha!
psykiskt säker och snuten kom så på. Närma mig mitt slut, skjuten av en snö. Hjärnan den brinner, mitt liv det försvinner. Och finns det med mina, vill aldrig sitta inne. Hjärnan den brinner, mitt liv det försvinner. Och finns det med mina, vill aldrig sitta inne. Hjärnan den brinner, mitt liv det försvinner. Och finns det med mina, vill aldrig sitta inne. Någonting är det, men finns hon inte kvar. Varför tog hon, han måste få ett svar. Hon har svikit och fan vet han har. Han har hatat, det finns ingen kvar. Kvinnar sitter, jag är kärling med gevär. Kvinnar ingen hoppar upp för fem. Jag är kärling med gevär. Tack för en skål igen med, va? Skål! Jag hör inget. Skål! Så ja. Nu ni. Säg jag dricker råblösa. Nu blir det skitspännande, för nu är det så här ny låt som inte vi heller kan. Så om ni kan det mycket bättre än oss, så får ni gärna hänga på och sjunga lite och så. Den är så ny så vi har... vi kör. Content, va? Yeah.
Jag fick ett litet påbud här. En bil med lyset på. Niklas David Kalle 898. Någon känner igen honom? Det är min bil. Du har lyset på. Ja, vi kör färdigt, vi hoppar lite kvar. Det är hans bil. Har du ingen automaton på din bil? Nu ska vi ta en liten trudelutt som handlar om att växa upp lite för fort. Man är ung. Scenen till nästa. Vi tänkte runda av med en annan gammal dänga. Den heter Mörkret.
skuggor kryper fram ur din mörkaste vrå. Han ligger i sängen och stirrar sig vid alla skuggor. De blir bara någon mot en skugga som rör sig. Den växer och bildar den sista en demon. Han blir mörker av vilda skuggors mönster. Han blir mörker av hårda skuggors skam. Han blir mörker av en sur utanför hans fönster. Han blir mörker för något han inte trodde kommer och glöm att låsa dörren. Tänder lampan, vad är det som syns där i mörkret i sovrumsdörren? Han ligger i sängen och stirrar sig blind. Alla skuggor, de blir man bo. En skugga som rör sig, den växer och bildar den sista inte må. Han blir mörker av vilda skuggors mönster. Han blir mörker av hårda skuggors damm. Han blir mörker av ett utanför hans fönster. Från Östergötland.